Tack. Jo, vi vet ju att tidigare på Arbetsförmedlingen så kunde man inte registrera sig som kulturarbetare innan den 1 januari i år. Det stämmer. Ja, men nu undrar jag, hur går det arbetet hos er just nu? Jag kan ju börja med en liten bakgrund. Mm. Arbetsförmedlingen Kulturmedia har vissa inskrivningskriterier som innebär bland annat att man ska ha haft sin försörjning inom sitt kulturyrke och kunna visa på det, att man har haft det de senaste 3 åren när man kommer in och skriver in sig hos oss. När jag kom in på Arbetsförmedlingen Kulturmedia, detta var januari 2017, så fick jag uppdrag att utreda detta, hur vi kan inkludera målgruppen för etableringsreformen, som det hette då. Och det är nyanlända som har fått uppehållstillstånd på asylbasis, skyddsbehövande och anhöriga till dessa. Dessa var inte representerade på Arbetsförmedlingen Kulturmedia. Ganska snart i den här utredningen visade sig att de här kriterierna var väldigt fyrkantiga. Så det första jag gjorde var att föreslå en bredare tolkning av kriterierna. Det innebar att tid i flykt och tid i etablering, som ni kanske känner till, så etableringstiden 2 år. Det innebar då, när jag började, att de arbetssökande nyanlända som kom då från ett kulturyrke sa att nu vill jag vara med här. Då tittar man tillbaka 2 år, och i 2 år så hade man ju ingått i etableringsreformen och läst svenska, kanske haft något ströjobb som vi kallar det. Dessutom så har man varit asylsökande 1 år, och sen så har man diskvalificerat sig helt enkelt. Och så var det ingen som det var ingen som rotade inom mig, utan tyvärr. Så nu så har vi frångått det där, och från och med i januari i år så har vi arbetat utifrån att titta bredare på detta. Mitt arbete har varit att stötta kollegorna som gör de här kartläggningarna. Att se hur vi inkluderar, hur vi försöker få till det här att människor kan bli inskrivna hos oss. En annan sak som är just med kulturmedia är det här att vi har inte haft målgruppen. Och när jag säger målgruppen, det gör ju lite skada, yrkesskada. Målgruppen, det är då att 2 år efter du har fått uppehållstillstånd och 2 år framåt så tillhör då etableringen, och då är du nyanländ enligt den bedömningen, och då har du rätt till vissa insatser. Det är alldeles nytt för kulturmedia, så då har vi jobbat väldigt mycket med att skola kollegorna i detta. Nästa steg är, hur hittar vi målgruppen? Därför att våra kollegor, övriga 10 000 kollegor ute i landet, får inte registrera kulturyrken i våra system. Det är bara vi på kulturmedia som får göra det. Ja, hur gör vi det? Framförallt, hur hittar vi de som redan finns i våra system? Och hur fångar vi upp de som kommer in? Det har helt enkelt varit att vara ute och informera och försöka. Jag har själv varit ute på de flesta kontoren i Stockholms län. Vi har kollegor som jobbar ute i landet som har varit ute i kontoren ute i landet och informerat att nu, så fort ni hör ordet kultur, skicka till oss så tittar vi på det. Vi behöver inte tänka på det. Skicka till oss så försöker vi kartlägga, vi försöker ställa rätt frågor. Det har inte varit lätt. Det är väldigt tidsödande, eller bara så här. Det är ju en kringelväg för att nå de här människorna. Och så når vi de människorna, och det är där vi är nu. Och så visar sig att vår nuvarande politik ställer till det för oss, i alla fall. Därför att då hittar vi de här personerna. Vi berättar, så här ser det ut. Inte bara vad gäller arbetsmarknaden, framförallt kulturarbetsmarknaden. Och som ni bättre än jag känner till, så är det ju mycket projektanställningar, uppdragsanställningar. Man får ligga i väldigt mycket själv. Och så har vi de tillfälliga uppehållstillstånden
så har vi försörjningskrav för att kunna återförenas med sin familj. Och efter mycket tänkande och mycket information så landar väldigt många i att jag måste ha ett jobb nu. Jag har inte tid att gå igenom den här processen med er just nu. Jag behöver ett jobb så jag kan visa att jag kan försörja mig, så jag kan ta hit min familj som är väntad i Turkiet till exempel. Har man tillfällig uppehållstillstånd så har man möjlighet att få stanna i Sverige om man har ett arbete. Då ser man inte kulturarbetsmarknaden som den möjligheten. Så att då förlorar vi mycket kompetens i de besluten. Men det är väl där vi är nu, det är det vi har upptäckt. Att det, nu har vi försökt verkligen att fånga upp de här människorna, och vi har kommit in, vi har fått in ett system, och det är jättekul, och det kommer människor med otroliga arbeten och otroligt. Men sen så det handlar om pengar, det handlar om försörjning, och där vet jag inte riktigt hur vi ska gå vidare i det steget då. Men ni som arbetsförmedling kultur, ni kan ju egentligen bredda marknaden så att ni både kan hjälpa dem mot den vanliga arbetsmarknaden och kulturscenen. Så att jag ser ju egentligen att de egentligen skulle skrivas in hos er, för då skulle ni också kunna hjälpa dem mot kulturscenen. Och det här skulle ju också hjälpa oss i vårt arbete att lokalisera dem. Precis, och vi försöker komma så långt. Sen kommer vi ju till detta som är... De som vi möter är människor som är väldigt nya i Sverige. Som sagt, att man inte har hunnit få hit sin familj, och vi har bostadsfrågan i Stockholm. Det är väldigt komplext. Vi har att man ska studera, man ska läsa svenska eller vad man nu väljer att göra. Så känner många att det är så att med min handläggare på Arbetsförmedlingen i Globen, de har ju de kontakterna, de kan det här mycket bättre än ni. Man vill ha mycket stöttning i vad gäller processerna man gör nu, och vi får ju inte informera om de andra myndighetsprocesser, men vi ska ju vägleda. Vi ska ju vägleda så att samhället är där. Så vi jobbar ju väldigt mycket med de frågorna. Men det viktiga att veta det är i slutändan så är de arbetssökande som beslutar om de vill vara inskrivna hos oss när de får informationen. Jag kan bara tala utifrån forskningen, de samtalen vi har med Jan Kamla och konstnär. Och det materialet visar till exempel av Renéas Wikipedia att han var aldrig presenterad med den möjligheten att ha en förmedling. Och när han informerade om att säga att det finns en mediekultur, så svarade handläggaren: vill du verkligen vara med där? Tycker jag inte. Så det är de svaren jag har fått, och vi har fått i våra intervjuer, som vi säger har gått en del som kommit för 10-5 år sedan, så att de inte har blivit tagna på allvar som konstnärer, som frågat vad gör vi på riktigt, vad är det riktiga arbetet. Så jag förstår, du är helt rätt i det, att en del är ju regleringar som du pratar om. Det andra är ju också, som jag förstår det från intervjuerna, en rädsla att prata om att man är kulturarbetare. För man har haft de erfarenheterna från sina hemländer, att man inte litar på myndigheter, eller att konsekvenserna blir oroväckande. Så hur tänker ni om det? Alltså hur tänker jag? Alltså, jag försöker förstå att från er myndighetshållet, men om jag intervjuat, ger också en ganska annan sida av det här. Vad gäller den delen som de som har varit här lite längre, 5-10 år, det stämmer. Det har varit i princip omöjligt för en nyanländ att skriva sig på Arbetsförmedlingen och kulturmedia. Och det har varit mycket utifrån hur man tolkar regelverket och de här kriterierna. Det är ju det. Då har man varit och tittat 3 år tillbaka, då ska du visa upp. Sen är vi vana, om vi tittar på våra listor, om du kommer som konstnär, så tittar man, och så har vi en lista med vilka skolor man ska ha gått för att skrivas in. Det är väldigt svårt att
har gått på de där skolorna när man kommer till Sverige. Det är ju så självklart. Men det är ju liksom ingen som har reflekterat över det. Därför så är det så att det gäller ju för oss att tänka mycket, mycket bredare. Det här digitala, Facebook, YouTube, det är verktyg vi måste använda, därför att vi kan ju inte kräva att du ska gå på den där skolan. Men vi kan inte heller kräva att du ska ha all din dokumentation med dig. Många har det faktiskt med sig. För det är ju som ni vet, så är ditt yrke, det är ju din identitet. Och då har man oftast har man med sig mycket grejer. Men det som vi jobbar med, det är det här att titta. YouTube är väldigt populär. Vi hittar där. Vi har som sagt, det är ju hela kultursektorn som journalister, och vi kan hitta allt det här. Den här rädslan för myndigheter, det är ju inte bara kulturarbetssökande, utan det är ju överlag. Vilket innebär att det tar väldigt lång tid innan man landar i att här finns det någonting. Jag tänker, den stora frågan är ju att jag är enormt... Jag måste tyvärr börja. Jag tänkte för att jag vet också att det finns ett direktiv mot arbetsförmedlingsetablering att man då ska titta. Men jag ser att på sikt att vi vill ju gärna ha ett väldigt bra samarbete med arbetsförmedling. För jag ser att ni har ju potential att kunna lokalisera de här personerna. Och kan vi få de här personerna från er, så vi gladligen hjälper vi dem gladligen in i kultursektorn. Särskilt när vi växer blir öppnare och upp för alla branscher i projektet framöver. Så ni förstår, det här är ett samtal som kommer fortsätta. Det här hur konstnärerna ska kunna komma in i de här systemen som det har inte varit helt enkelt. Vi måste tvingas avrunda. Det drog över lite förut när filmerna vi hade, men de var så intressanta, alltså man kunde inte stoppa dem. Så jag hoppas att ni har lite tålamod att sitta och vänta på lunchen, och så får vi en introduktion till moderna utställningen av Katrin Lundqvist. Och den kommer ni kunna gå och titta på nu under lunchpausen. Så den korta introduktionen, och sen så blir det lunch.